Hi and welcome to the documentary. We're gonna find Flank and Mohammed. On this road. We're gonna find them. Last party this summer. Yeah, it's gonna be so fun. Här är originalet. Skogen. Keep on going on this road, very dangerous road. Visst vet något? När jag var yngre, vet du vad jag har gjort här? Jag grävde ner en spikmatta med 20 spikar, alltså så här stora spikar. Och en snubbe trampade på dem. Var det? Ja, och han var förbannad som fan. Han skulle ha med mig. Ja, fan ta lite bärs. Ja. Walking this dangerous road on my hometown. But remember, Linus has no fear because that's a lot of beer. Linus thinks safety first. Johan, vart har du fritzelkammaren? Nej, Vem är världens bästa pappa? Josef! Johan, får jag fråga kameran en grej? Vem gav Josef Fritzl bygglov? Nej. Han med allvar. Jag säger en sak. Jag säger så här. Vem gav Josef Fritzl lov? Överhuvudtaget. Vi super ju. Det var gumman. Vi borde börja göra det. Här har vi liksom. Kolla. Aj, du. Jag kommer. Du vet. Aj, jag ska säga så. Jocke. Ställer vi kommer komma fram till här framme. Här har det varit fest åtaliga skilda gånger. När jag var yngre. Nej, David eller med Och det är sant. Och det är sant. Judeknullar David. Sant. Vars är Ida B en sån här kväll? Hemma. Ida B hemma. Nej, alltså det blev flyttat till Boviken. Till Boviken. Johan, vi är efter Boviken ikväll. Du, vi ser bara så här. Ida B, hon är hemma. Hemma? Hon var tvungen att fara hem och sova för hon hade jätteont i huvudet och hon skulle jobba imorgon. Hemma med Emma? Hemma med Emma. Käften gubbar. Ja, vad sa du? Käften gubbar! Det var jag som hör något. Det var jag som hör något. Ja, Hör det? det lär ju vara det. Bara digga nu. Alla måste bara steka. Okej. Nu är vi så här fest med Skellhead Rebels här i skogen här. De är här borta. Vi ska kolla om vi får en intervju med de här grabbarna. Spring ifatt någon med mig. Ta första bästa. Jag intervjuar. Intervju. Klipp Karlsson. Kör för Skellhead Rebels. Vad tycker du om skateboard, Klipp? Jo, det är så kul att åka ibland så. Man känner Det har röktats här i skogarna och i knutarna att Klipp Karlsson knäcker mycket brädor. Men de håller ju inte som de ska. Nej, Klipp knäcker brädor. Eller? Var det trä från Vitbergets skogar så hade det varit mycket bättre. Mycket bättre. Eller?